Tjena, idag ska vi spela Road to Glory episod. Vilken episod är det? 7 tror jag. Episod 7. Kan vi tumma upp videon så hade det varit helt awesome. Kan vi smasha 250 likes så hade det varit helt nice. Men vi går in i Road to Glory igen med en final i utslagsturneringen. Vinner vi den här matchen så får vi ett ligaguldpaket, premium och 500 mynt och inträde till weekendligan. Det har tagit ett tag. Äntligen är vi här i finalen. Vi ska inte vara för självsäkra eftersom vi har varit väldigt tajta matcher, för det är väldigt try hard när man kan vinna så här bra pack. Men vi ska försöka. Vi har ett rött kort som mittback, och eftersom jag inte vill byta ut mot någon alltså ganska dålig, så vill jag faktiskt köpa en lite speciellt, alltså en hyfsad mittback istället, för vi har en mittback utvisad så att säga. Så vi ska kolla här. Vi kan ge 3k i alla fall för det. Vi kommer nog sälja honom direkt sen. Det verkar inte finnas så bra mittbackar för 3k. Vi höjer nog priset här ganska bra med. Vi köper den och så kan vi gå in och köra matchen nu. Många i Road to Glory på 2016 gjorde jag så här att jag spelade turneringen. Oj. Ja, det här är sista försöket också. Eller det är inte sista försöket, vi har 5 försök kvar. Men det är sista försöket, de sista 5 försöken då. Jag gjorde så här många på 2016 att jag spelade hela turneringen. Och sen så spelade jag in när jag spelade finalen. För att annars hade det kanske varit lite tråkigt att kolla på. Han har 91. Nej, vi sätter ingen kort på honom. Vi kör så här, det är ganska bra. Vi har ett bra lag. Gameiro har börjat göra massa mål nu. 50 mål på och 29 assist på 68 matcher. Sen har vi Ben Yedder som har gjort 78 matcher, 67 mål, 34 assist. Galet bra tillsammans där uppe. Vass gör väldigt många assist. Han är bra, jag lovar. Och han gör inte heller så många assist. Så vi har ett helt okej lag. Vi hoppas vi kan gå bra här i finalen. Jag kommer koncentrera. Så jag kommer kanske bara prata om något riktigt alltså speciellt händer. Och jag spelar inte än för 2010, för jag vill verkligen komma in i weekend liggande. Vad har han för lag? Vi kan kolla nu. Han har ett... han har Menez, Tolisso, Nasri. Han har 2 yttrar på mittfältet, vilka jag ser många har. Han har ett jätte med stort fel. Han har absolut ingen kemi på målvakten. 4 kemi på Sommer, och det är det värsta man kan göra. Eller han kanske till och med har 3 kemi. Hoppas verkligen vi kan utnyttja det, och så kör vi. Nej, åh, tur. Oh my god. Jag trodde att jag skulle sitta, och så var det väldigt, väldigt dåligt avslut av honom. Tur att det gick så. Han pressar, han, du vet, han passar så mycket med de här, passar tillbaka väggpassningspassarna med sådana som jag gör nu. Han passar så mycket så han driver upp hela laget. Så det är verkligen svårt att försvara. Och han kör ju ganska defensivt också. Jag tror han är på defensivt. Eller kanske till och med lite mer än defensivt. Jag vet inte vad den andra heter. Nej. Bort med bollen. Bra. Bort med bollen bara. Bort med bollen. Det är jättesvårt att spela med mittbackar jag aldrig använt förut. Tillsammans. Det låter som att det är så här ett problem som bara finns på riktigt. Men alltså det är verkligen svårt att vänja sig vid mittback. Som jag har använt honom. Men jag har liksom inte använt honom tillsammans med Mathieu. Väldigt höga work rates har de båda. Det kanske inte var så jävla smart egentligen. Nej, bort! Bra, vilken räddning! Shit, vad var det nära att han gjorde mål. Shit, vad nära. Nu måste vi försvara. Bort, snälla. Bort med bollen bara. Bort med bollen! Åh, tur. Åh, vi kan utnyttja hans dåliga målvakt. Det var en lös räddning så det gick ut till hörna. Han kanske hade kunnat greppa dem, han hade lite mer kemi, vad vet jag. Vad kan vi göra här då? Han skjuter ut bollen. Det är straff till honom. Bara på en jävla... Jag råkar bara nudda honom. Och det blev inte ens kort, så dålig tackling var det. Och lös. Och vi räddar bollen. Bort med bollen. Oh my god, vad en tur vi har. Vi räddar bollen väldigt, väldigt, väldigt turligt. Och vinner vi nu den här matchen så är vi kanske inte ens värda det. Vi har haft väldigt lite bollar. Han har 61% bollinnehav. 5 skott mot 1. Alltså det här är så ojämnt. Jag kontrar bara på honom. Jag har inte ens defensivt. Hoppas verkligen vi kan ta hem det här. Vi har börjat komma tillbaka lite i matchen nu faktiskt. Det känns som att vi har en liten chans kvar att komma liksom i kapp i bollinnehav och lite så. Men han håller bollen väldigt mycket. Och vi kan bara göra mål. Det gör vi också. Ben Yedder gör 1-0. Vi gör 1-0. Helt ovärt. Det skiter jag i. För vi kan komma in i Weekend League. Och inte behöva kvala resten av hela året förhoppningsvis. Kolla vilket fint mål. Ja, vad fint. Boom också. Fint.
De här bytena kommer jag göra. Jag kommer sätta in Musa. Vi kommer ändra till fembackslinje. Jag kommer sätta in Mustafi och Rooney. Bara för att göra defensivt och bra offensivt när vi har fart där framme. Så nu kommer vi köra väldigt defensivt. Men inte riktigt så här parkera bussen. Vi kommer ändå köra attacking. Jag kommer på attacking. Det har jag haft hela matchen egentligen. Och så kan jag göra kontra. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra här. Ut på Rooney. Boom! Vi har 2-0. Vi har 2-0. Nu kör vi defensivt som fan. Och går in i Weaker League. Yes, så jävla gött. Boom! Han bombar in den i andra hörnet. Han har ett så jävla bra skott. Så jag bara väntar in honom, ni vet. För att han skulle kunna skjuta. Och min jävla stol. Och ja, så gick det bra. Rooney har väldigt, väldigt bra bollkontroll. Jag är väldigt glad över att jag investerade i honom. Nu tappar han bollen. Men oftast har han bra bollkontroll i alla fall. Där är det. Slutsignalen har gått. Vi vinner finalen. Vi vinner trofén. Vi vinner packet. Vi vinner inträde till weekendligan. Så jävla gott. Så jävla gott att sluta den här killen. Han var väldigt, väldigt, väldigt mycket bättre än mig. Ni ska kolla här på statsen. La Liga Premier guldpack. Och 500 mynt. Härligt. Du har kvalificerat dig. Det är en väldigt, väldigt, väldigt stor achievement för mig. Eftersom jag har enkelt när vi är i Weekend League. Men när vi väl ska kvala in, då är det väldigt, väldigt svårt. I alla fall så ser ni på matchfaktorna. Han hade väldigt mycket av matchen. Bollinovet sänkte sig. Eller blev mer jämnt under matchen. Så han kanske förtjänar att vinna. Men det skiter vi nu. För att nu ska vi gå in och öppna vårt pack. Och vi är alltså kvalificerade för Weekend League. Jag ska bara se vad man vinner om man vinner nästa nu. Vinner man packet igen? Det vill jag veta, för det har varit nice. Man vinner packet igen, så jag tror jag ska gå in och spela den här kuppen 5 gånger till för att få packet igen. Men jag tänkte spara dem, men nu ska jag ta och öppna packet bara för att ni ska ha någonting att kolla på. Kolla, snälla, ge mig någonting bra. Vi får en non-rare. Det var dåligt. Vi får Jill, alltså inte så mycket mer. Vi sparar nog det här. La Liga-spelare måste ju gå för lite grann nu. Ja, det är untradeable, okej. Okay. Det var ett ganska nice kit. Men ja, tack så mycket för att jag kollade på den här videon. Vi ses nästa video. Hej då.